Fotbollen betyder så mycket för så många. Låt det synas och visa dina färger. På stan, på jobbet, på sociala medier, överallt där du kan tänka dig. Fotbollen betyder mycket. Vi är många, vi är en. Visa dina färger. Fotbollen betyder så mycket för så många. Låt det synas. Visa dina färger.